4, 3, 1. Välkommen till min kanal. Skippa er, kära vänner. Joel här. Nu har haverikommissionen utredning av Oceana-branden startat. Då de ska utreda vad som orsakade branden och varför den uppstod. Nu ska vi lyssna på ett inslag här från P4 i Göteborg. Nu har haverikommissionen startat utredningen om Oceana. Vi kommer fortsatt att ta kontakt med de som är aktörer i det här och har någon roll i den här händelsen. Håkan Josefsson är utredningsledare på haverikommissionen. Tidigare så har Sveriges Radio berättat att haverikommissionen har ett mycket ansträngt läge på grund av omfattande utredningar. Någonting som riskerar försenade arbeten. Och huruvida utredningen kring Oceana kommer att påverkas är oklart. Det är lite svårt att säga i nuläget. Som det har sagts tidigare så har vi ett ansträngt läge på myndigheten med många utredningar som är pågående. Men hur det kommer påverka just den här utredningen, det är för tidigt för oss att säga i nuläget. Alicia Tegeborg, P4 Göteborg. Ja, nu var det så bra, kära vänner. Ha det bra. Hej då.